Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb från början invändigt nummer 1 Forest Photo, utvändigt 8 Famous Flame. Galopp för nummer 6 Nils. Ett Forest Photo leder för 8 Famous Flame. Jag har haft galopp också för 4 Let's Face Him. Ryggledan för nummer 9 Livi Pasadena HM, utvändigt är 5 Nibali. Diskvalificerad häst nummer 6 Nils Kristoffer Eriksson. 500 meter en 13,6. Galopp har vi också haft för nummer 10 Höving Sevs. Även nummer 7 Alba Bella har haft markförlust. Det är drygt 900 meter kvar. Ett Forest Photo leder med 9 Livi Pasadena HM i rygg. Utvändigt där finns nummer 8 Famous Flame. Andra på utvändigt för 5 Nibali. Invändigt sedan nummer 11 Crown Wind. I andra spår finns favoriten 3 Sangria Pellini. Och så avslutar nummer 12 Devstone Perignon. Samtidigt som hästarna är på väg upp till passering 1000 meter efter en 13,8. Då har det varit galopp för 8 Famous Flame. Hästarna ska strax in i sista kurvan. Leder gör nummer 1 Forest Photo. Utvändigt 9 Livi Pasadena HM. Där bakom nummer 11 Crown Wind och 5 Nibali. Där bakom finns storfavoriten 3 Sangria Pellini. 1 Forest Photo, 9 Livi Pasadena HM. Kommer 5 Nibali. Med där bakom då nummer 3 Sangria Pellini. Bakom hästar finns också 11 Crown Wind. Grepp in på upploppet för 9 Livi Pasadena HM. Här kommer 5 Nibali. Här kommer 3 Sangria Pellini. 3 Sangria Pellini går fortast och kopplar greppet här 50 meter från mål. Nummer 3 Sangria Pellini. Diskvalificerad häst nummer 1 Forest Photo.